på er. Idag ska jag ta reda på svaret på den uråldriga frågan. Är det jag som är problemet eller är det storlekarna? Idag ska jag testa samma storlek på jeans i olika butiker. För snart 4 år sedan testade jag samma storlek på jeans i olika butiker och fick då resultatet att storlekarna skiljer sig mycket i olika butiker. Men nu har det ju gått 4 år och då kan man ju tänka sig att det här har blivit bättre. Eller? Det ska jag ta reda på idag. Idag ska jag mäta upp min faktiska storlek och sen ska jag be mig för att testa ett par jeans i den storleken i 5 olika butiker. Och i den här videon har jag valt att besöka Gina TK, Lindex, H&M, Zara och Big Book. Och så får vi helt enkelt se om samma storlek på jeans sitter likadant i olika butiker. Men innan jag kan bege mig till butiken för att testa jeans så måste jag ju veta vilken storlek jag faktiskt är. Så att jag har varit iväg och köpt ett måttband och ska nu med hjälp av det här måttbandet och den här storleksguiden som jag har tagit fram lista ut vilken storlek jag faktiskt har på jeans. Så att vi gör det här rätt. Då kör vi igång! Först ska man ha midja 84 och sen ska man ha stussvidden 111. Efter mycket mätning så har jag kommit fram till att jag är storlek L och 44. Så det är alltså de storlekarna på jeans som jag kommer att utgå ifrån idag. Eller ja, testa idag helt enkelt. Här försöker jag så här få till det med lite komplicerade ord. Jag gör det bara svårt för mig själv. De storlekarna ska jag testa. Ska vi kanske bara be oss iväg nu och testa byxor? Ah! Jag är lite pirrig, men också taggad. Nu kör vi! Vi har tagit oss till Mall of Scandinavia och jag står just nu utanför Gina TK. Och det här är ju butiken jag brukar handla på till vardags när det gäller jeans. Så jag tänker att vi börjar här. Häng med! Nu kör vi! Här hittar vi rätt. Nu ska vi bara hitta 44-or. Jag är största storleken i den här butiken. Ställningen. Vi är inne på första butiken som är Gina TK. Ett ställe som jag upplevt har haft ganska liksom bra storlekar, men som andra säger har väldigt små storlekar. Så det återstår ju att se nu. Här har jag i alla fall tagit en storlek 44. Och det här är högmidjade jeans som är ostretchiga. Så jag tänker att det är det vi kommer köra på i den här videon. Jag ska försöka hitta ungefär samma typ av jeans i varje butik. Ska vi testa eller? Jag är lite pirrig. Varför är det här jeansen jag hade på mig innan? Förlåt mig, vänta. Jag tror verkligen det här är exakt samma par jeans. Ja, men jag är inte så smart så det tänkte inte jag på att det här är jeans jag redan äger. Här ser vi då ett par 44-or på Gina TK. Jag lyckades knäppa dem och de känns jättebra i storleken. Det känns som de ger en trevlig röv och jag älskar när de här jeansen sitter. Jag känner mig snygg, jag känner mig Vad tycker du? Fina. Tack. Ett test som vi också inte får glömma att göra, det är sitt-testet. Ja men, det här känns bra. På Gina TK så passar ett par 44-or. Det är rätt i storlek. Och jag känner mig väldigt fin och snygg. Då får vi se om jag känner detsamma i nästa butik. Next up, Lindex. Högmidjad stretchig denim. Den här. Här måste man säga en sak och det är att Lindex har så bra storlekar. De har från 34 till 54. Det ska de verkligen ha. Hett plus. Hett plus. Jag har hittat ett par 44-or. Nu testar vi. Jag står inne på Lindex och jag har tagit ett par jeans här som heter Pam med high waist och stadig denim. Jag tror det betyder att de inte är så stretchiga. Och det är ju det vi vill åt. Varför handlar jag på Gina?
Varför handlar jag på Gina Tricot? De här är som skitsnygga. Skämtar du? Så här ser Lindex-byxorna ut på. Och det är stor skillnad storleksmässigt. Alltså de här är verkligen, de har liksom tyg här. Överbliven tyg här. Jag gillar ju pösiga byxor, så undrar om inte jag skulle köpa en 44 här. Men en 42 kanske egentligen är rätt. De här var så snygga. Nu har inte det något med videon att göra egentligen, men jag vill bara uppskatta dem. Det blir dags för sitt-testet. Jag kan sitta i de här och jag känner mig jättebekväm. Wow. Alltså jag känner bara, jag kommer behandla på Lindex. Lindex har fått ett nytt fan. Och det är jag. Man kan liksom bara inte sluta vundra sig själv just nu. Vill du ha en bild på min röv? Jag har nog fått med den, om man säger så. På Lindex skulle jag säga att storlek 44 passar bra. Och kanske till och med att 44 är lite överkant. Alltså lite större i storleken. Nu går vi vidare till nästa butik. Jag befinner mig utanför klädjätten Zara. Och här har man ju hört ett och annat om deras storlekar. Så nu återstår att se om jag ens kan få byxorna över midjan. Nu frågan, kommer ens finnas 44? Nej. Största storleken var 40. Stämningen. 38, 36, 36, 42. 32. Ingen 44 där heller. 36, 32, 38, 40, 40, 42. Alltså, det här är helt sjukt. Hur får det folk att känna sig som i större storlekar? Alltså, efter mycket om och men så hittade vi ett par 44-or. Så nu ska vi testa. Jag befinner mig inne på Zara. Här har vi 44-orna jag hittade. Efter att typ inte ha hittat en enda 44. Alltså det är verkligen pinsamt. Side eye på den. Ja, de här gick ju på. Jag kan typ kolla in här. Ja, jag får fråga till vi här. Här har vi Sara jeansen. De gick på. De knäpptes och hela födde rullan. Jag är imponerad. Det här trodde inte jag om Sara. Jag ska säga att jag känner mig inte snygg. Men det är ju bara min personliga preferens. Det har ju inget med storleken att göra. Storleken är ändå liksom rimlig. De här är ju på det tajtare spektret av 44. Här hade det inte skadat mig att gå upp till en 46a. Och jag hade nog inte kunnat knäppa en 42a. Men 44an passar. Sitt test. Jo, men det går. Det känns lite tajt. Men det känns inte orimligt. Alltså faktiskt. Storlek 44 på Sara. Ja, den passar ju bra. Den funkar. Men om vi analyserar storleken lite extra. Lindex 44 var lite stor i storlek. Den här skulle jag säga är lite liten i storlek. Men oavsett, den passar. Och vi rör oss vidare till nästa butik. Next up, H&M. Nu kör vi. 34, 34. Står det det? Nej. Okej, men vi kollar dem då. 36, 38, 34. 44. Vad är det ens för modell? Ja, det är en klänning. Nej. Det blev inget av det. 40. 40. Ja, att det ska vara så svårt. Alltså det är det sjukaste för mig. Att man inte ska kunna hitta sin storlek ens. Okej, okay, här fanns det lite mer byxor tror jag. Oh my god. Okej. Okay. Jag befinner mig inne på H&M. Och jag har hittat ett par 44-or. Ja. Finns väl inget mer att säga? På med dem, som min kamerakvinna säger. Känner jag lite samma som på Sara. Jag kan ju knäppa dem. Men känner mig inte snygg. Det ska man veta. Fast jag kanske är det.
Nej, det, här finns ju inget liksom andningsrum på samma sätt som det fanns på till exempel indexbyxorna. Men jag lyckades ju knäppa dem. Så här sitter de. Det har blivit dags för sittestet. Jo, men det känns lite som att det kläms. Det trycks in lite. Det ska jag vara ärlig och säga. Men så här ser också jeans ut bara när man sitter annars också. Men jag menar, det funkar. Sittprovet är godkänt. Även på H&M. På ett sätt kan jag känna när magfettet purrar ur. Är det kanske lite tajt då? Ja. Oavsett så har jag lyckats knäppa dem. Så på är de. Så jag skulle säga att 44 passade. Men här är 44 lite mindre i storlek. Men ändå. 44 gick hem även på H&M. Spännande. Får vi se hur 44 presterar i nästa butik. Nästa butik som vi ska besöka är Bic Book. Jag vet liksom inte riktigt vad Bic Book ger. Men det lär vi ta reda på. Där borta har vi jeansen. De stirrar på oss. Halloj. Jag har tagit mig in på Bic Book. Och här har jag hittat ett par jeans i storlek L. Jag hittade inga i vanlig jeans, så det får bli vita jeans här. Snyggt. Det kan verkligen ge. White on white. Ja, då testar vi helt enkelt. Just nu känns det lite svårt. Så här ser storlek L ut på Bic Book. Ja, passar de? Nej. Som ni ser så är det här en lite för liten storlek på Bic Book. Här hade jag nog behövt gå över till storlek XL. Pratar vi storlek 44 så passar den ju inte på Bic Book. Den var för liten. Är det värt ett sitttest eller? Ja, de är ju för små. Vad ska jag säga? Okej, då har jag testat samma storlek på jeans i olika butiker. Och den stora frågan är ju nu, har något ändrats sen sist jag testade storlekar? Och helt ärligt, nej. Storlekarna skiljer sig fortfarande väldigt mycket åt. På Lindex, där var 44, ja men snäppet till lite stor. Och på Bic Book, ja då kunde jag inte ens knäppa en 44. Och där har vi det. Storlekarna skiljer sig åt. Tack för att ni har hängt med på det här experimentet. Tack för att ni har kollat på den här videon. Tryck på gilla-knappen ifall ni tyckte om videon. Nu ska jag gå härifrån fort och inte shoppa jeans på ett år framöver.